När jag började i april och fick mitt nya uppdrag så fick jag tydligt medskick från styrelsen om att öka och förstärka resurserna för elit- och talangutveckling för att höja våran elitverksamhet. Syftet med det är ju att vi vill och vi ska vara bäst i världen. När jag har sett det behovet som jag tycker vi har, jag har pratat och intervjuat många i Hockeysverige med mycket erfarenhet och kompetens, vad man anser och tror att vi skulle behöva inom svensk hockey. Och då identifierar att vi behöver en person som har mycket erfarenhet, som är ett legitim i hockeybranschen, som har väldigt lång erfarenhet, helst då som spelare, ledare, även som förstår hur det är att driva en elitklubb. Också van och bekväm med att hantera media för att kunna föra ut våra viktiga budskap. Fördel också då man vet lite hur det funkar med scoutverksamhet, hur det är att vara hockeyförälder. Och har man dessutom en internationell erfarenhet bakgrund så är det väldigt värdefullt. Och jag har ju då tittat på profilen och så, och när jag, ja, vem är den här personen? Och det är Mike Hellberg. Tjena Mike. Hej Christer. Varmt välkommen till Svenska Hockeyförbundet. Tack så hemskt mycket att få vara här. Mike, hur känns det här uppdraget? Känns fantastiskt bra. Jag har ju varit en hockeymänniska hela mitt liv. Uppvuxen med min egen familj. Min pappa är ju alltså en hockey, alltså fantast. Mina syskon har spelat hockey. Sen kom jag till Sverige och varit del i det här. Det känns fantastiskt. Jag är extremt ödmjuk inför det här uppdraget. Hur ser du på Sverige som hockeynation i världen? En av de bästa. Utan tvekan bland de topp fem. Ska vi jämföra oss med andra, det är klart USA, Kanada, Tjeckien som har ju vunnit nu senast. Och Sverige är ju där. Sverige är där på juniornivå. Vi har en bit att gå på damsidan och verkligen måste utveckla oss där för att kunna utmana på den nivån och mot Kanada och USA som kanske är ju absolut bäst där. Men Sverige ska alltid vara där och man ska alltid ta medalj på varenda alltså mästerskap eller varenda turnering vi är med på ska riktat på alltså en medalj. Och gör vi det år efter år, match efter match, turnering efter turnering, då kommer vi bli bäst i världen. Och det är ju det som vi vill uppnå. Vilken häftig mål, bäst i världen för svenskar. Alltså, vi svenskar alltså säger att vi ska bli toppen. Det är ju en utmaning som att det är inte många som vågar göra. Och hur ska en strategisk sportchef då på Svenska Ishockeyförbundet hjälpa till att optimera förutsättningen för att bli bäst? Jag tror först det ordet du använder, optimera, är ju väldigt viktigt för att det finns ingen del i den delen där man tävlar om VM-medaljer för herrar eller för damer, för killar eller för tjejer. För att det är ju, vi är redan på den nivån, 97-98%. Det är ju att jaga den extra procent, alltså bli lite bättre, lite vassare i olika, på olika sätt för att kunna utmana verkligen när den spelar de viktiga matcherna. Så mitt jobb är ju först att samla ihop de medarbetarna som vi har på förbundet som är redan superduktiga, kunniga, har ju gjort otroligt mycket för att kunna förbättra saker och ting. Och därefter tillsammans hitta sätt att bli 1% bättre här och 1% bättre där. Och kan vi göra de här små justeringar, då har Sverige en fantastisk möjlighet att vinna medaljer år efter år efter år. Den stora utvecklingen i svensk hockey sker ju i föreningsmiljö, både på bredd- och elitnivå. Hur ser du på talangutveckling? Vad finns det för procent att optimera där? Om jag går till min egen karriär i Sverige, vilket är ju spännande. Jag kom till Linköping i division 2. Vi spelade mot Gnesjö, Grästorp, Nässjö. Så på sånt sätt, vi var ju i de här städerna eller kommunerna som var ju oerhört viktiga för svensk ishockey. Jag var ju egentligen inte den som kom till de stora arenorna i Stockholm eller Göteborg eller någon annanstans väldigt sent i min tid. Så jag fick välja
och gå den här vägen uppåt också från division 2 till division 1, hockeyallsvenskan, det är ett annat system, man spelade alltså ett annat kvalspel och sånt då. Men jag fick vara med hela vägen och vet ju precis hur viktigt det är att krama folk i Tingsryd. När man går in i den arenan, jag tror att jag kramar 3 eller 4 personer, för att det är just eldsjälarna, det är ju föreningsvärlden och föreningshockeyn som driver svensk hockey. Vi får aldrig glömma bort det. Och det är ju någonting som jag tror nog att de som har varit med över en längre period förstår, respekterar. För mig, vi måste ju bibehålla den intensitet, den kärlek och den aktivitet som finns runt om i Sverige. Från Kiruna hela vägen ner till Malmö. Hur viktigt blir samspelet med elitföreningarna och elitligorna när vi pratar om talangutveckling och optimering för våra landslag? Det är klart att våra ligor är ju bland de bästa i världen. Om vi tittar då på SHL, Hockeyallsvenskan, den näst bästa ligan i världen. Hockeyettan är ju riktigt bra ishockey och blir allt bättre. SDHL tar ju nya steg år efter år efter år. Så på sånt sätt, kommunikationen, samarbete, det är så svenskt som det bara kan vara. Och den måste vi fortsätta med mellan ligorna, mellan förbundet och ligorna. Och jag hoppas att jag kan hitta en bra möjlighet till att båda utveckla svensk ishockey vid den här samarbetet. Men det krävs ju alla. Det krävs ju ligorna tillsammans med förbundet. Ledande fråga, men hur laddad är du för den här uppgiften då? Älskar ishockey. Jag gillar samtalet, jag gillar kamratskap, jag gillar möjligheten till att tävla. Jag tycker det är ju en häftig utmaning som jag är superladdad för och jag är tacksam för den möjligheten.